Do you like? Men jag testade en ny stylingteknik som jag såg på TikTok. Jag älskar TikTok, alltså jag är helt jävla besatt. Jag tänkte säga god morgon, men you can probably guess where this is going. Jag ska åka till Stockholm imorgon. Så på morgon direkt jag vaknade där. Jag ska gå och köpa lite smått och gott på Lens. Kommer ut. Vet. Nytt dragspel, jag skojar inte. Okej, okay. Justen är klar för nu. Det är alltså en ny dragspelsnubbe. Utanför, bara ett fönster. Alltså vad är oddsen? Det är alltså en ny gubbe, nytt dragspel. Men samma jävla ställe. Nej, alltså jag vet faktiskt inte vad vi ska göra. Alltså när jag kommer ut, du vet, först tänker jag bara, nej men hörde jag rätt? Hörde jag rätt? För det är många gånger vi fortfarande har så här, hört det bara hjärnan, fattar ni? Jag har ju på riktigt PTSD. Jag tror verkligen det. Alltså jag skulle få en diagnos om jag gick och kollade det. En av det någonsin jag skulle få PTSD. Alltså jag började må så jävla illa. Och bara, jag måste gå hem och säga till Måns. Och han tog det kanske om möjligt ännu värre än mig. Alltså han har lämnat hemmet nu. Och jag vet inte om det är för dragspelet eller för min reaktion på dragspelet. Nej, men jag berättade ju det i min förra video. Alltså jag har ingen koll på såhär, Måns kanske inte vill att jag berättar för alla, va? Måns har inte mått bra, alltså. Men alltså ni mina vänner, jag måste berätta allt för er. Det kommer så här, det ingår. Ta ihop det med en youtuber. Han har haft det lite tufft på senaste och jag tror att det här var typ så här, droppen för han, vet ni. Så därför drar jag till Stockholm och lämnar han här. Nej men jag vet faktiskt inte vad vi ska göra. Jag orkar inte riva den här kampen längre. Det ger ingenting. Vi får väl lite ta det här som att det är typ, det är meningen att vi ska flytta. Tror ni inte det? Ni kanske vill se min lilla shopping från Norén. Jag köpte såna här som jag faktiskt inte vet hur jag ska hantera. Alltså det är en frisör som jag följer på TikTok. Alltså hon är så bra. Hon gör den här tekniken som jag nu försöker göra. Och sen typ sätter hon upp dem så här och sätter fast så att de får svalna i böj. Jag ska testa de här. Bara så kul. Visste ni att jag tänkte gå frisör i gymnasiet? Men mamma sa att jag aldrig skulle fixa den sociala biten. Säkerhetsnålar. Jag ska alltså på event. Så är det. I Stockholm. Det här kan behövas till min outfit. Brun eyeliner. Alltså jag älskar ju brun eyeliner. Men alltså jag tycker att det var rödbrun. Det är det jag är rädd för. Och imorgon är det otroligt viktigt att min make blir bra. Ja, det var ganska så. Ja, men alltså det kanske blir typ jättesnyggt. Ardells Naked Lashes. Och hon på Lens också, alltså vi pratar alltid om det här. Hon bara, visst är de bra? Och jag bara, ja. Alltså så säger vi varje gång jag köper dem här. Så jag är fullt så. Jag vet inte vad ni tycker, men det känns som att jag behöver en ny strategi när jag packar. Jag skulle ligga steget före. Jag packar idag. Och jag tror att det blir de här jeansen. Jag älskar de här. En cropped snygg t-shirt. Det är fan bäst att köpa det. Jag tror jag tar med. Jag måste ta med båda de här väskorna. Jag ska alltså bara vara där en dag. Lite pumps. Och här har jag mina krossen med, men det är så stekigt. Men det blir ju det när man packar. Det blir ju inte för er. Här har jag de mest värdefulla. Ja, oftast ligger de väl här bredvid. Nu tar vi bara med alla. Oh, nej. Men något jag alltid har med mig. Vart den ska. Ni har säkert koll på den här. Alltså jag har ju gjort samarbete med Astrid förut. Och jag är så glad att få samarbeta med dem igen. För mig är det här verkligen såhär. Jag har ett liv före och efter. Life changing. Produkt. Estrid är världens bästa rakhyvel, så jag vågar fan säga det. Jag hade ingen aning om hur stor skillnad det är på hyvlar. Nu för tiden är det så här, bara jag kollar på en engångs så, alltså, det är kalla kårar. Jag kände smärta direkt, för jag minns hur det var. Det tog inte bara håret, utan även första hudlagret åkte med. Men Estrids rakblad, alltså de är så mjuka och lena. De glider fram. Och dessutom 100% veganska. Alltså jag kommer ihåg första gången när jag drog den här längs mitt ben. Och så, det kändes som bara, men gud, det hände inget. Men så var jag helt len där under. Vartenda strå. Man behöver inte heller någon lödder och kjoller, utan det är bara att köra på. Det här är alltså startkittet. Och det kostar 95 kronor. Ni hörde rätt. Alltså allt är ju skitdyrt nu. Förutom Estrid. Och i det här kittet så ingår både själva hyven. Den här är ju, alltså man känner att det är kvalitutis. Alltså ett rejält handtag i stål. Finns jättemånga fina färger också. Med min kod Lindahl får ni ett gratis travel kit. Och det här har jag använt så mycket. Med trygghet är något av det bästa jag vet. Och alltså före det här, det var härlig härlig i resväskan. Jag länkar till Estrid i beskrivningen. Då ska jag skriva koden. Ja, det är allt samlat. Man får också vägghållare. Så är det något de inte har tänkt på. Så den här trycker man bara fast på väggen. Så har man hyven där. Alltså det här, alltså det är typ det enda smidiga i mitt liv. Det är rakningen. Det är det enda som går som på räls.
varje gång. Får också ett extra rakblad. Man får typ för mycket. Alltså då måste jag höja priset på det här. Sen kan man ju också prenumerera. Och det här är typ, alltså det är typ det bästa. Jag har ju en egen prenumeration. Alltså jag är en vanlig betalande kund. Jag kan inte tänka mig ett liv utan. Prenumerationen kostar 129 kronor. Och då får man 4 nya blad. Så man fyller alltså i hur ofta man rakar sig. Och det här kan man också, alltså ni vet morsan. Hon har ju vinterpäls. Så hon pausar sin helt på vintern. Så nu jäklar vad hon sätter igång. Kör hon varannan månad nu. Och det här kan ni ändra fram och tillbaka hur ni vill. De har ju också släppt hudvård. Hittills har jag testat skrubben. Och alltså jag överdoserade. Nej men jag tyckte den var så bra. Speciellt, alltså vill ni ha en perfekt bus? Sockerskrubb 95. Vi ser 5 star rating. Och då har inte ens jag röstat. Och då klickar ni på jag har en kod. Lindahl. Så har ni inte testat Estriden, då är det dags. Alltså det här är mitt bästa tips. Sommaren står på glänt. Och man gör ju som man vill. Men jag älskar ett lent brunt ben. Och det är liksom, det är ett lifehack ni inte får gå miste om. Och så bara det här att slippa tänka på att beställa rakblad. Alltså jag har nog så med allt annat så här hygien man ska hålla koll på. Och så står man där i duschen bara, ja, jag är ingen balsam. Men det händer aldrig med rakbladen. Kommer hem i brevlådan. Nu så jag länkar till Estrid i beskrivningen. Och så kan ni säga till mig hur bra ni trivs. Som Lena. Alltså de skulle kunna till och med ha såhär en bild på mig på deras hemsida. Bara, är ni inte nöjda? Ring mig. Alltså jag kan skriva ut såhär mitt nummer. Alltså jag ska att det var jag som kom på dem. Jag gör verkligen det. Men nu börjar det nog likna något. Så jag tänker att jag fortsätter den här videon imorgon. God morgon. Alltså det har gått som på rälsen hemma. Jag tror jag har med mig allt jag vill den här gången. Jag har verkligen den känslan. Och jag kommer att köra vinterjackan. Alltså jag gjorde en ny omröstning nu. Har man vinterjacka i Stockholm? 97%. Nej jag vet inte vad det var. Men det står känns som 4 och jag har frysfobi. Då blir det en jacka. Till och med alltså min nya stylingteknik. Min lugga håller sig över natten. Det har aldrig hänt. Jag tror inte den är så. Alltså jag kanske inte kommer ha någon lugg kvar. Det är det. Jag vet inte om den är mest skonsam. Här är på oss. Nu är så här på oss. Yes. Till och med det. Jag är klar. Okej. Åh nej Måns. De bygger boet. Du är ute i god tid. Fan, inte alls. Ja, men det är ändå 2 minuter tidigare än sist. Är det? Ja. Jag ska göra en olaglig vänstersväng i min bil. Inte? Jo. Ja. Nu har han kommit typ och kollat på oss jättearigt nu. Och nu när jag skulle boka hotell, då stod det så här 97% är bokade det här datumet. Men jag var ju tvungen att boka det så fan. Men var är hotellet? Jag tror ju, alltså det var ju inte billigt. Det är de som fanns kvar liksom. Ja men då är de fina, det är inte så att de fula priserna. Nej det är inte priserna. Säkert, du kommer ihåg sist. Ja just det, jag får hotellet. Post Malone spelar i stan. Jag tänkte att det är därför, han har många fans. Ja fan han har det. Men det är också, jag tänkte väl såhär, hur många har ni bjudit på det här event? För det är typ 100 personer. Oj jävlar. Jo, fattar du hur många jag kan prata och skämma ut mig för det? Ja. Fast jag tror faktiskt det inte är något för mig. Du ska stå helt stilla tidigt som fan i kalla naturen. Och titta lite dåligt efter fågel. Ja, så här, det sjukaste som kommer att hända på din dag är att du ser en fågel. Vänta det. Vad tyckte du? Jag blir ju såhär event-tjejen. Och du vet också nu såhär, ja men vet kanske finns shuffleboard där. Happy wife, happy life. Det är det jag går efter. Det är ingen älskling. Vet du att vi måste flytta? Ja, vi har tittat på boenden i Stockholm. Ja. Inte något. Det är billigt. Är det? Det är billigt som fan, säger jag. Vi är fan framme. Alltså, det är så jävla bra. Det är nära. Umeå är ju fan flygplatsen jättenära. Han går i avlastningszonen. Kvinnan går i avlastningszonen. Bra, älskling. Kan du följa med in? Helvete så kallt det var. Ja, inte. Hur jag tog vinterjacka. Fan, jag måste ju typ tvätta den här innan man far upp, eller? Bilen? Ja, det är inte pinsamt att komma så här. Pinsamt att fara på däckbyte. Det ser ut som att vi inte tar hand om den. Nej, precis. Hej då, min älskling. Hej då, kände du att det sprakade lite mellan läpparna? Jo, det var ganska så tätt idag. Nej, inte tätt. Det var en elektrosol, en magnetisk laddning. Jag är hemma nu. Det känns inte så illa längre att alla hotell var bokade. Så jag var tvungen att ta lyx för det här. Är fan det. Redan i receptionen. Alltså vilket bemötande. Jämfört med sist. Jag kommer ihåg, jag berättade ju typ inte ens exakt vad det var som hände då. Så dramatiskt.
prata om det så till din barn. Och att rummet var klart. Alltså klockan är 12 och jag har mitt rum. Alltså så underbart. Men alltså jag skulle ju lyssna på er. Alltså det är hur varmt som helst. Alltså jag håller fan på det. Det är jättefuktigt ute. Så det är inte många inte jäkla ska tala om. Jag ska visa rummet. Alltså så kolla Sabin. Så jävla mysigt. Och bara jävla parkett. Alltså sånt här skulle jag vilja ha. Jag vill lite skrivstation. Jag ska sätta dem här och svara på ett mejl. Alltså det här jag har hemma. Östermalm. Har inte ni känt det också? Ja, fy fan. Vilka fönster. Vilka fönster. Vilken stuckatur. Taket. Inbyggda spottar. Han är hemma. Sandris testarhotell. 10 av 10 får det här alltså. Och så han var så trevlig. Alltså han följde mig upp. Det har jag aldrig varit med om. Och när han skulle liksom dra min röstaväska. Alltså hjulen funkar ju typ inte så han såhär. Ja men bobblar ju flera gånger. Excuse my bag. Excuse me and my bag. Åh, oh, alltså vilken... Och så utroligt en säng. Alltså jag mår så bra. Jag älskar fan lyx. Alltså det är ju ganska jobbigt. Jag vet. Att älska lyx och vara en white trash från Norrland. Nej men alltså vet jag älskar att vara på de här lyxiga områdena. Och jag vill bara... Alltså jag skulle kunna sitta på ett café. Men jag har inte ens råd att köpa något BH. Det är jättedyrt där. Sitta på ett café och bara kolla på människor. Åh, jag älskar det. Lyxiga, snygga kvinnor. Alltså, jag typ alltid älskar det. Alltså, sen när jag var liten. Det ser ut som att jag har överexfolierat min hud. Jag kände det. Jag kände det när jag tog så här BHA i morse. Jag gick för långt. Det är skillnad på glow, men också så här, ja, nu börjar det på gränsen till att skala din fucking barriär. Och nu också, vet du vad så sjukt? När jag skulle gå hit hamnade jag bakom det där är the real Caroline Svedbom. Alltså det var så intressant att se så här. Vad har hon på sig på vardagen? Vad har hon för väska? Jag älskar livet här. Villa Dagmar heter det här. Villa Sandris. Jag har inte ens kollat toan. Fan, är det här originalmått? Nej, det är originalmått på den här. Stå dusch! Inga jävla äckligt badkar och inga jävla porr efterfester. Sånt här golv också. Mörmorsten. Det är jättekonstigt. Jag rekommenderar denna metod. Nej men det är så fint här. Och kolla. Morgonrock. Ner toffla. Alltså jag vill fan vet ni. Jag vill bara vara här inne hela dagen. Alltså så kommer man lite så här va. Ja men vad dåligt jag mår här. Säg inte att det här är en automatisk dörröppnare. Oh, fan jag dör. Vad är det här för lyx? Alltså de har till och med skoborste. Oh, vad fan är det här? Något inlagt. Som egeninlagda valnötter. Vad fan har jag hamnat hörni? Jag tror jag får ta hem den här. Så fina färger. Crunchitos! Alltså jag ska typ testa en sån här. Så jättesuspekt ut. En bar. Alltså man vet aldrig när man behöver en bar. Men gud, det här då? Det är säkert jättegott. Champagne. Nej men vad fan är det som sker? Jag hoppas det inte lyhört här. Men vad, kan jag typ göra en egen drink här? Första priserna på. Jag lämnar inte hotellet. Alltså det blir ingen vänt på mig. Jag ska så här, ligga här i min underbara säng. Sina ser bara fluffig och skön ut. Det kan GT. Jag kanske kunde göra på TikTok så en serie. Sandris testhotell. Alltså jag kom, min enda bra idé. Om jag på Östermalm. Kunde få welcome tonight to celebrate Fenty Beauty och Fenty Skin. Celebrate their launch at Kicks. You don't wanna miss out. RSV in time. Alltså nu, de har inte fått RSVPN. Jag ska sätta mig här och bara svara på mig. Det här är kvalitetis. Den här från Rusta liksom. Och vet ni, alltså, det här är en självinsikt. Bättre sent än aldrig. Men alltså, jag suger på att svara. Så såhär, ni får inte ta dem personligt. Men så suger på att svara på allt och alla. E-mail, DM. Jag får sån prestationsångest typ. Speciellt typ folk jag gillar. Eller så här som jag vill ska tycka om mig. Alltså då tycker jag typ det är extra jobbigt att svara så här för att det måste bli så himla bra. Hej, till och med det här till dig. Gud, tack så jättemycket. Jävla, så här en diamant. Ja, en cola. Det är ganska bra. Sune M har skickat så här privat meddelande. Hoppas du kommer trivas, tveka inte att kontakta oss. Min hållning är fan sämre än någonsin. Har du tänkt på det? Ja, det har ni. Så jag glömde kameran. Nu är jag så ute på stan. Så jag glömde kameran. I had one job. Men jag var bara där så kort. Jag orkar inte ens kolla ut i kikare.
Asiatisk räka. Nej, jag har hört talas om på sociala medier. Färsk jävla koriander. Jag älskar Asian. Det är mitt bästa. Så för första gången har jag så här någorlunda tid på mig. För sista. Så det var fan inte kul. Alltså jag hade så fult smink. Jag vet inte om det. Alltså det kändes som att jag var helt jävla ofärdig. Jag får med bara en bas typ. Helt desperat försöker äta efter priserna till innebaren. Men jag kan inte hitta dem någonstans. Jag vill ändå ha, ni vet, något innanför västern. Alltså det hemskaste är ju typ att komma dit. Förra gången då for jag dit med Lisa och Hanna. Alltså sist jag var på event. Och alltså bara det att gå dit med, alltså bara komma in genom portarna. Inte själv. Så det gör ju jävligt mycket. Så nu är jag väldigt, känns lite nervös just inför detta. Och jag har ingen aning om vilka som ska dit. Alltså jag har inte sett någon lägga upp bara, åh, ska på 50. Jag har märkt att så här, är man cool så gör man typ inte det. Fattar ni? Utan man lägger bara upp bara, I'm here. Alltså man ska inte säga innan bara, fattar ni? Jag så här, 3 dagar innan bara, om 2 dagar ska jag på event. Nu har jag köpt ett ögonfrenslim. Men det coola är att så här, bara dyka upp. Ja, men det är en vanlig tisdag. Det finns mest så sjukt. Det är bara tisdag idag. Fast i Stockholm känns det som att, alltså där kan man typ dricka på en tisdag. Det är så jävla fantastiskt. Det är därför jag vill bo här. Och det jag vågar inte fan heller börja dricka innan jag är helt klar. För jag kan fan, varje gång jag gör det ångrar jag mig för att jag fan är så, alltså jag är så lätt påverkad att. Så det är direkt en klump. Så, alltså då kan jag inte kontrollera något i sminket. Ja. Och det känns också som, alltså jag tänkte att man ska på smink-event. Då känns det som att alla kommer att kolla på en extra noggrant på en smink. Och bara, gud, krisa typ där på henne. Alltså fattar ni? Och jag, alltså jag, ingenting jämfört med säkert då proffsen som ska dit. Och så ingen tog fula bilder med mig den här gången. Nu på eventet med NIV. De hade ju alltså värsta proffsfotograf. Jag tror det var fina bilder, så det är en har varit bra, den andra drar ner hela mitt jävla ansikte. Jag vill ju inte vara först där heller, förstår ni? Jag kom ju först av alla. Hej! Så har ni inte 18.00? Som jag bara farade. Ah, vad är det här? Jag hade för mycket tid på mig nu. Nu vart det ändå stress. Och nu är min taxi här om 4 minuter. Jag är sen. Och jag dricker champagne. Så syn. Fan, är det något väldigt? Oj, förlåt. Vad fan bra. Okej, vi behöver en jacka. Och jag tror jag bara ska ha en kavaj. Ja, det var perfekt. Min nya kamera. Okej, den startade nu. Men den kan, typ, den kan inte öppna sig själv. Men alltså, hur, alltså det är så typiskt mig. Visst är det tyvärr det. Och det känns bra. Det känns bra att vara en jävla slarv. Men nu är jag bara så glad att den i alla fall är igång. Så annars hade jag fan, alltså den hade inte varit några kul. Gud, jag har helt ont i min hand. Ja, jag är framme nu. Hej, hej. Jag ska ta upp och hänga av dig om du vill där bakom. Åh, oh, perfekt. Tack så mycket. Hallå, är ni där? Alltså vad bra, det går. Så, allt jag nu så efter jag drack champagne. Alltså det var då det gick ju inte för det. Alltså jag står här och dricker ner. Jag har inte sett ett känt ansikte. Alla som är här ser ut som Rihanna. Miniatyr, alla känns så coola. Jag måste ha mig. Jag har ingenstans att gå ner där. Jag måste gå i snabba spegel och så att jag. För fattar ni, man ser så fort när någon så här tveksam. Mina jeans är 9 storlekar för stora. Alltså nu är någon säkerhetsnorm. Oh, det var fan bättre. Åh, oh, fan dåligt samarbete än vad du tänker för. För att jag sa inte någonting till han, jag var arg och valde. Men! Så är det någon som var lite där. Hur fan ska jag drita det? Försökte ringa på min snack så han ska. Så har vi en tjejmatchstationer. Så vi har riktigt duktiga make-up-artister som kommer hjälpa er att hitta rätt färg som ni får med er. Och så får ni även med er en goodie bag från det rummet. Sen har vi också ett rum som ligger precis bredvid dig. Och där har vi vårens senaste och stora nyhet som är vår mascara. Och vi har ju en riktigt härlig artist som kommer att underhålla oss här lite senare. Så det får ni inte missa. Men fram tills dess så får ni mingla. Det kommer komma lite mat, lite veganska cheeseburgers. Så det kan ni se fram emot. Skål allihopa! Yeah.
sönder. Klockan är 2 minst. Tror ni det känns bra att jag rev sönder min nya kamera som jag använt en gång? I den frågestund jag ville ha till er. Speciellt för att jag vet såhär. Det där hade nog inte hänt om jag hade druckit champagne. Alltså då hade inte jag ställt kameran sådär jävla illa. Jag hatar mig själv. Alltså vet ni, jag suger på att filma på event. Så jag kan inte göra 2 saker samtidigt. Ni vet ju det. Hur mycket jag filmar på det här eventet? Jag tror typ ingenting. Och alltså det var så kul att träffa såhär Jessica, Jennifer. Som jag skriver med så mycket så det kära. Ja, så mycket. Jag skriver med dem en gång på Insta typ. Nej men ni fattar, det känns som att jag såhär känner dem. Och att vi är polers och äntligen skulle vi ses typ. Så det var riktigt jävla kul faktiskt. Och sen var vi, jag, Lisa och Hanna. Vi hade efterfest på deras hotellrum. Så jävla mysigt. Såhär tjejkväll har jag haft. Så jag älskar tjejkväll. Men nu måste jag ju visa. Det jag kom hit för. The Gucci bag. Och det var, alltså det var också, det var precis. Det här var när jag kom hit. The heat. I färgen hot chocolate. Det här är ju helt jävla slutsålt. Jag ska testa den nu, men det känns också lite kanske världssjukt. Ja, det här är fan också plumping effekt. Du har det eller? Love it already. Och sen har jag även i färgen. Ja, det vet du fan. Men det här är en liten ljusare. Glittrig. Det känns som jag vunnit på lotteri ikväll. Fenty Icon. Vad i hela friden är det här? Alltså paketeringen är ju... Ja, men det är en enkel tia. Eller hur? Då kan vi ge den här något annat. Vad händer precis? Det här vet inte jag vad det är. Instant setting plus blotchampan. Okej, man ska matta ner om det blir för hetsigt på dagen. Så kan man matta ner den här. Jag kan testa på det. Som eget Fenty skin. Hårband. Glossbomb hit. Pussy. Nej, fassi hit. Det här kan vara jävligt fin som ögonskugga också. Ah, jag är så taggad på att testa. Alltså, tack. Fenty. Ni bjöd mig. För att jag fick komma på er fria barn. Det var att jag fick komma på ert event. Så kul. Och så bjussigt. Bara den här. Så snygg med den här påsen. Och imorgon, jag ska åka med samma flyg som sist. Alltså min dröm är att jag ska spela in ett samarbete här imorgon. När jag såhär, åh, med ett fint rum och allt. Så jag hoppas inte mår allt för dåligt. Det känns lite oroväckande, ska jag tala om här. Jag önskar att Måns var här nu. Så vi hade så trivs. Vi hade väl gjort tillsammans. Men det är bra att man inte såhär här får sakna varandra. Jag vet, vi har haft gris. Det kan ju vara bra. Jag måste sova. Jag mår lite illa. Godmorgon. Åh, herregud, jag är över med tid. Alltså, Miras, jag borde checka ut för en kvart sedan. Och vad händer då? Alltså, blir det typ straffavgift på mig nu? Jag har inte råd med mer utgifter, alltså. Nu ska jag hem till dragspel. Ja, förlåt, jag ska inte prata mer om det. Det är inte så kul. Alltså, det blir så stressigt. Jag arbetar inte bra under stress. Jag är det. Men nu måste jag checka ut. Åh, jag vill lämna mitt otroliga hotell. Alltså, jag tänkte att jag skulle gå till Arlanda Express. Men jag kom, alltså, jag kanske inte hinner med flyg. Nej, men det är lite stressigt. Jag kanske måste ta en taxi. Alltså, kommer ringa mig snart. Hur kul är det? Men jag har lagt till, alltså sist när jag skulle åka hem. Jag tror att det var en fred, för att det var fredag. Nu är det inte, jag tänkte lite fel. Men nu har jag lagt till så här fast track. För alltså, jag har tänkt att det kostar typ så här 3 000. Jag har sett alla bara gå förbi, stå själv där i en timme typ. Men fast track kostade 100 kronor. Alltså, varför ingen berättar det? Jag ser inte här redo ut. Jag saknar Matte så mycket, jag tror helt sjuk. Ja, och vad kul att ni var så sena. Ja, utan att Matte har suttit på flygplatsen. Men det var det kul. Ja. Hemljuva hem. Det känns som jag är helt svullen i ansiktet. Alltså, ja. Jag hade ingen koll på hur många drinkar jag drack, ska jag lite säga. Det känns som att, alltså när jag är på event sådär. Det känns som att andra bara, ja, men det är tisdag såhär. Att event är såhär, det hör till det vanliga livet. Det känns för mig alltid såhär, att det är som min bröllopsdag, tänker jag typ. Nu jävlar kör vi! Bra det här, det gör det. Alltså jag är så klar med att leva som eremit som jag har gjort nu så länge. Jag vet, jag tycker bara det är så kul att träffa människor. Och bara typ såhär prata med någon. Jag är ett flott djur för fan. Jag känner mer och mer att jag är klar med Umeå. Speciellt nu med det nya dragspelet. Och också vad vi fick nu veta idag är att det här beslutet om att såhär, man måste byta plats varannan timme. Det gällde bara den förra jeppen. Så liksom den här nya, det finns inga regler fan. Och så vi måste börja om från fucking början. Och vi fixar inte det. Alltså vi ska lägga ut oss på blocket nu bara. Byta lägenhet, alltså förstår ni, vi måste härifrån. Omgående, tyvärr.
trodde jag ska borsta tänderna. Ska du borsta? Ja! Har du gjort det igår? Nej. Oj, nu missar du en dag. En dag och 9 år. Så du gick och köpte det där för dina sista CSN-pengar. Det är fint. Jaha, en sån där. Jag ska in i lillkäften. Det är inte tandborstmaterial. Nej. Det är monylenfilter. Men han har ju också en riktig tandborste i, som vi ska kanske övergå till när han blir lite mer van. Bara här är minst drömmade. Ja. Och den här med leversmak. Tänkte att han smakade på den innan, men nu har borstat tänderna. Jo, gör det, snälla älskling. Var den god, vill du lukta? Åh. Ja, det luktar lite julbord då. Ska du borsta? Koppa. Sätt jag. Bra till! Varför lillborsten? Vet man ens om på en människoborste? Han bör det. Han gillar att känna sig omhändertagen. Han har ju bara en här. Ja, han är så känsligt kött. Du mådde. Åh, vad är det inte? Nu har vi spårat lite bättre nu. Nej. Du gjorde det där IQ-testet. Du känns lite bra efter det. Ja, det finns ju tillfällen. Det känns lite bättre. Men vadå? Du har ju typ fått ett jobb och fick... Jag har inget jobb. Du kommer att få ett jobb. Vars? På Norrfalt. Men det kommer att vara ett stort problem bara. Ja, det är inte kul om du ska i Skellefteå, jag ska själv här vid dagspelet. Som... Ja, det kommer du inte överleva. Alltså, vi måste avsluta den här videon nu, för vi måste rädda vår framtid. Vi ska ju lägga ut på Blocket och jävla OnlyFans och allting. Fan, är en bit kvar innan jag fast på Northvolt. Det som dock vore nice, men det skulle ju fan tjäna pengar. Fan, folk på i Stockholm får ju fan inte samma ingångslön. Ja, men är jobbet allt då? Ska vi ha ett pissigt liv i Skellefteå? Nej, verkligen. Ska vi bo hos din mamma, typ? Ja, vi kan ju bo i en barack. Ja, fan, eller det. Men jag har inget jobb någon i Stockholm. Ja, men älskling, det är ju en dag imorgon då. Jo. Nu måste vi sova så vi orkar. Försöka lista ut vårt liv imorgon. Är det en fågel eller människa? Jag tror fåglar. Du skojar. Ett par säsonger. Så tack för idag, älsklingarna. Gärna like. Ge oss support för att orka fortsätta framåt. Vi ses i nästa video. Puck på er.